just nu väntar någonstans omkring 75-80 personer på att få en ny lever. Och varje år genomförs det mellan 150 och 200 levertransplantationer här i Sverige. Och för många människor med svår leversvikt är en organtransplantation enda behandlingen för att man ska kunna överleva. Så idag ska vi prata om levertransplantationer med Karl som är kirurg och verksamhetsansvarig för levertransplantationer på Karolinska Huddinge sjukhus. Välkommen Karl! Och tack hemskt mycket för att du ställer upp och pratar om levertransplantationen med oss på MOD. Du får börja berätta lite grann om vem du är och vad du jobbar med. Ja, tack Gabriella. Tack att jag får vara med här. Jag är ju då transplantationskirurg på Karolinska universitetssjukhuset i Huddinge. Och jag håller på med framförallt levertransplantation. Men arbetar även en del med njurtransplantation och hjälper till på pankreastransplantationer. Sen gör vi en del leverkirurgi också för levertumörer här i Huddinge. Så det är det jag sysslar med här. Spännande. Jag tänkte om vi börjar med att prata egentligen. Vad är orsaken eller anledningen till att man behöver en levertransplantation, så vad är de vanligaste orsakerna att man får svår leversvikt? Alltså det vanligaste indikationen eller anledningen varför man behöver en levertransplantation, det är ju levercirros eller skrumplever. Och där finns det många olika sjukdomar eller orsaker som kan orsaka levercirros eller skrumplever. Och i Norden här är det vanligaste orsak till leverciros, det är PSC, primärskleroserande kolangit. Men det finns ju många andra orsaker. Det kan vara en virushepatit, det kan vara alkohol, det kan vara autoimmun hepatit. Så det är det vanligaste, skrumplever. Jag antar att det skiljer sig lite då mellan barn och vuxna, varför man får leversvikt, för även en del barn som blir levertransplanterade. Ja, helt rätt. Ungefär 10% av våra transplantationer är till barn. Och där är den vanligaste förekommande diagnosen, det är biliär atresi. Så det är barn som föds utan gallvägar. Och det i sin tur orsakar skrumplever, som sedan leder till kronisk leversvikt. Hur fungerar väntelistan för att få en lever? Jag vet att man arbetar med regionala listor, men samarbetar ni också nationellt? Ja, det gör vi. Vi samarbetar både nationellt och även internationellt. Alltså, vi har ju ett samarbete inom Skandinavien som du känner till säkert, som kallas för Skandia Transplant. Och det är de nordiska länderna som arbetar ihop. Och där har vi en gemensam väntelista för patienter med akut leversvikt. Alltså det är sådana patienter som blir akut dåliga och akut behöver en lever som inte kan vänta i flera dagar för att få en ny lever. Och då kan vi gå ut med någonting som kallas för urgent call. Och det är ett väldigt bra samarbete och lyckas vi transplantera de flesta patienter med akut leversvikt. Sen har vi en annan gemensam väntelistan inom Scandia Transplant som är för barnen. Den väntelistan kallar vi för Pediatric Shared Väntelista. Och den möjliggör också då att man har större donatorspool för de här barnen, att barnen inte behöver vänta så länge. Och de här barnen behöver också oftast en del av en lever. Så då erbjuder man donatorer som det går att dela levern på, erbjuder man då barnen. Så det kan man säga, de där två är våra internationella väntelistor. Sen har vi ett samarbete i Sverige, ett nationellt samarbete. Och det ingår ju då i någonting som kallas för nationell högspecialiserad vård, där både Sahlgrenska och Karolinska erbjuder levertransplantation för svenska patienter. Och där har vi en gemensam väntelista som vi kallar för nationell prio. Så det är också
svårt och akut sjuka patienter som inte har råd att vänta länge. Patienter med någonting som vi kallar för akut och kronik. Så där erbjuds då de patienter en alla lever som passar på nationell prio. Det var den nationella väntelistan. Ja, vad har vi mer då? Och sen har vi lokala väntelistor. En lokal på Sahlgrenska och en lokal här i Huddinge. Och ni på Huddinge då, hur arbetar ni både med transplantationer av vuxna och barn? Ja, det gör vi. Kommer till lever alltså? Ja, det gör vi. Och där har vi ett bra samarbete, alltså, och det förutsätter ett bra samarbete med våra barnhepatologer. Så det är dedikerade leverläkare som tar hand om barnpatienter med leversvikt som behöver transplantation eller inte behöver transplantation. Så de handlägger patienterna eller tar hand om patienterna innan transplantation, utreder dem inför transplantation och sen är de med i början, de första vårdtillfället och ronda tillsammans med oss på vårdavdelning, barnpatienterna. Sen följer de upp de här barnen lång tid också. Vi pratade lite här inledningsvis, nämnde jag att det genomförs ungefär 150-200 levertransplantationer årligen i Sverige. Hur många av de här levertransplantationerna genomför ni på Huddinge? Ungefär hälften kan man säga. Det varierar. Något år, alltså det är ungefär samma siffra. Totalt har vi Göteborg kanske gjort lite mer på Sahlgrenska, men det är ganska jämn. En ganska jämn fördelning i Sverige mellan Sahlgrenska och Karolinska. Så vi har haft något år där vi nästan har gjort 200 tillsammans. Och du är ju då transplantationskirurg. Och visst är det så att man blir specialist på ett specifikt organ när man liksom jobbar med transplantationskirurg? Att du jobbar med lever eller jobbar du med fler organ också? Ja, alltså jag jobbar med fler organ också, men det är helt rätt att de flesta till slut specialiserar sig på ett organ. Men det finns många hos oss som kan arbeta på båda sidor. Både med njur- och pankreastransplantation som vi kallar för njursidan hos oss. Och sen leversidan med levertransplantation och leverkirurgi. Ja. Så det är inte nödvändigtvis att man behöver specialisera sig på ett. Men ju mer erfaren man blir och ju mer länge man jobbar så blir man ofta specialiserad inom ett område för att få den där spetskompetensen. Och då som transplantationskirurg, hur fungerar du? Arbetar du både med den här donationsoperationen och själva transplantationskirurgin när man sätter i ett organ i mottagaren? Ja, så är det i hela Skandinavien, att det är transplantationskirurger som genomför donationsoperationen. Och sen gör man även själva insättningen av organet. Det är ju sällan, eller väldigt, väldigt sällan, att man gör båda delar. Alltså att man både tar ut och sen sätter in samtidigt, så man är jour för det ena eller för det andra. Hur går liksom en donationsoperation till? Det vill säga att ni eller IVA har gjort ni samarbetar antar jag kring en matchning och mellan mottagare och donator. Och hur ser processen ut därifrån? Det vill säga att ni som transplantationskirurg följer med och åker ut till det sjukhuset där den donatorn finns. Och så genomför ni donationsoperationen. Och kan du berätta lite mer om hur processen ser ut från IVA tills själva man opererar intagsoperationen? Ja, alltså det är ju intensivvårdsteamet som identifierar donatorer och vårdar donatorer och fastställer döden och sen inhämtar samtycke till donation också. Och sen är ju så att
kommunikationen med oss, de olika transplantationscentra, det gör ju våra transplantationskoordinatorer som är spindel i nätet. De håller kontakter med intensivvården och sen kontakter med oss och koordinerar både information och sen logistik. Har vi en donator som är konstaterad död och där det finns tillstånd för donation, då planerar transplantationskoordinatorn tillsammans med oss en operationstid på donatorsjukhuset. Så man sätter en tid som passar både donatorsjukhuset och sen alla mottagarsjukhusen. Och sen åker vi dit eller flyger dit tillsammans med transplantationskoordinatorn till det sjukhuset. Och så genomför vi operation och organdonationsoperationen med operationspersonal som finns på plats där. Ska man säga, vi brukar vara åtminstone två kirurger som åker till donatorsjukhuset tillsammans med en koordinator. Sen är det så att jag är bukkirurg eller abdominalkirurg, så vi tar tillvara bukorganen, lever, njure, bukspottkörtel. Och sen är det aktuellt med thoraxorgan, så kommer en thoraxkirurg. Så då arbetar vi ihop och tar tillvara organen där. Och så brukar thoraxkirurgen lämna först, åka tillbaka till sitt sjukhus och därefter bukkirurgen. Själva operationen brukar ta mellan 3 till 6 timmar. Och sen när ni är klara med operationen så åker ni vidare till hem då, till Huddinge, där ni ska genomföra den här transplantationen. Hur lång tid klarar sig en lever utanför kroppen i transport tills transplantation kan ske? Ja, där brukar vi ha ett målvärde att det ska, den här ischemitiden som vi kallar den för, kall ischemitid, den ska vara under 12 timmar för en lever. Alltså från att man har spolat organen i donatorn tills att man sätter på blodflödet i mottagaren, det ska vara under 12 timmar. Men det är förstås bättre ju kortare den tiden är, och vår snitttid är strax under 8 timmar. Och det är ganska kort, kan man säga. Du var ju en av de första i Sverige som arbetade med en ny typ av perfusion för levertransplantationer. Kan du berätta lite mer om det här? Absolut. Det är ett projekt som vi har genomfört tillsammans med Sahlgrenska. Och målet med det projektet är att kunna tillvarata lever och transplantera lever från donatorer efter cirkulationsstillestånd, alltså en DCD-donator. Där har det tidigare varit så att DCD-levertransplantation, det hade varit förknippat med lite sämre resultat efter transplantation. Och framförallt för att gallvägar tar skada när levern inte får något oxygenerat eller syresatt blod. Och då finns det dock nu en ny teknik som har beskrivits i både i Spanien och i Storbritannien som kallas för normoterm regional perfusion. Och när man använder den tekniken så har man kunnat visa både i Spanien och Storbritannien att resultaten är i stort sett lika bra som vid en vanlig, eller det som vi hittills är van med, en hjärndöd donator, en DBD-donator. Så den tekniken har vi lärt oss från det centret i Edinburgh som har gjort den studien och har implementerat den här i Sverige med ett gemensamt protokoll, så att vi gör det på samma sätt. Det har fungerat väldigt bra. Vi har transplanterat ett antal patienter med den här tekniken och hittills är resultaten väldigt goda. Alla lever har fungerat från start på ett väldigt bra sätt. Och sen kan man väl nämna, vad är det här normoterm regional perfusion? Vad är det? NRP är förkortningen. Det man gör där, det är att man kopplar, istället för att
spolar organen kallt, vilket vi vanligtvis gör, så kopplar man bukorganen till en ECMO-maskin, en maskin som en hjärt-lungmaskin som ger syresatt blod till bukorganen. Och det kör man i 2 timmar. Och den tekniken gör att man kan reversera den här skadan som uppstår när levern inte får något blod i samband med den här DCD-processen. Ja, jag vet inte om det var förståeligt. Ja, men det tror jag absolut var förståeligt. Ja. Nu nämnde du ju lite grann här om pratade om att just en av mina frågor är det någon skillnad för mottagare om man får en lever från DCD-donator eller DBD-donator? Då sa du att det i stort sett inte är någon skillnad. Ja, det stämmer. De resultaten som finns på den forskning så är resultaten lika goda. Det som dock är en skillnad, det är att, och det vet du säkert också, att inte alla DCD-donatorer får hjärtstillestånd inom en viss tid. Så det betyder ju att mottagaren behöver åka in till sjukhuset och bli förberedd för en transplantation, men i större utsträckning behöver åka hem igen. Så det är en nackdel med det här. Men annars kan man säga att förutsättningarna för att man ska få ett bra transplantat och ha en lyckad transplantation, de är lika bra oavsett om man kommer från en lever från en DCD-donator eller en DBD-donator. Ja, det tycker jag. Baserat på den kunskap vi har idag och de studier som finns, så ja, det tycker jag. Hur är det med, vi har ju olika blodgrupper, hur ser det ut med levertransplantation? Kan man transplantera lever över blodgrupperna? Ja, det kan man göra. Alltså det finns ju, ja, blodgrupp, för det mesta så använder vi blodgrupp identisk transplantation, så samma blodgrupp mottagare och donator. Sen kan man ju använda sig av blodgruppskompatibel, så att man till exempel en nolldonator kan ge lever till en A-mottagare. Och det du kanske frågar efter är blodgrupps inkompatibel transplantation som man gör vid njurtransplantation, vid levande njurtransplantation idag. Alltså att man till exempel använder en A-donator till en nollmottagare. Det går att göra. Det finns god erfarenhet av det i asiatiska länder som gör mycket alltså levertransplantation från levande donatorer. Där har man byggt upp en stor erfarenhet när det gäller det. Sen har Sahlgrenska också gjort en väldigt intressant studie för patienter med akut leversvikt och kunnat visa då att det är en möjlighet att ge en och ha tillgång till fler donatorer för patienter med akut leversvikt. Så det går att göra, men det kräver samma förbehandling som vid njurtransplantation. Så jag tänker att man att göra då de här blodgruppsinkompatibla transplantationerna, behöver man få då från levande donatorlever eller går det också från avliden? Det går också från avliden, men det kräver mer logistik och att man gör den här förbehandling, att man hinner med den förbehandling i det akuta skedet. Men det är därför den här studien från Sahlgrenska är så intressant, för där har man hunnit med att göra det. Få ner de här antikroppstitlarna innan transplantation. Och en levertransplantation är ju en väldigt stor och omfattande operation och det är flera stora kärl som berörs vid operationen. Hur går en levertransplantation till, om du skulle förklara lite lättbegripligt kanske för oss? Levertransplantation kräver ju en ganska stort snitt på buken. Hos oss är det fortfarande så att vi informerar om både det här Mercedes-snittet eller det hockeyklubbsnittet. Det spelar egentligen ingen roll vilket man använder. Vi försöker ju minimera snittet så mycket som möjligt, men samtidigt måste vi kunna operera på ett säkert sätt. Så det är det första, och sen är nästa steg att ta ut den sjuka levern. Och ja, då får man ju kapa eller dela kärl som går in i levern, och det är ju en artär och en portaven eller portåder och gallgången, och till slut så behöver man stänga av levervenerna, utflödet av levern.
Ja, och sen tar man ut tar man in den donerade eleven och så gör man, kopplar man bara ihop de här kärlen som man har delat. Alltså det vill säga levervenen eller vena cava, och sen kopplar man till en vena porta och till slut artären. Ja, till allra slut då det är gallgången som man kopplar ihop. Så det är en levertransplantation. Ja, kortfattat, det var bra. Hur lång tid tar en sån levertransplantation? Den brukar ta mellan 4 till 8 timmar. I snitt så ungefär 6 timmar så här. Du var ju inne lite grann på när det är DCD att man ringer in den tänkta mottagaren och förbereder att den personen ibland kanske då får åka hem och det inte blir någon transplantation. Men det finns också då fler andra tillfällen när det är DBD-donationer att man upptäcker att det är någonting vid själva utstoperationen som gör att den tänkta organet i levern inte går att transplantera. Hur vanligt är det vid levertransplantationer och vad brukar vara orsaken till att man får avbryta processen? Ja, alltså jag kan inte ge dig någon exakt siffra hur ofta det förekommer att vi behöver avbryta en transplantation. Alltså att man har redan börjat med operationen och gjort ett hudsnitt och sen behöver avbryta, det förekommer väldigt sällan. Det är oftast i ett tidigare skede som man upptäcker att levern inte är av tillräcklig kvalitet. Så orsakerna till det är oftast antingen att det är en fettlever, alltså att man ser att den är för förfettat och då har man en risk att den inte fungerar efter transplantationen, eller att den visar förstadier eller till och med utvecklad skrumplever. Det kan vara de sakerna man ser i en donator som man sen först ser vid själva donationsoperationen som man inte har upptäckt tidigare. En annan sån här sak som kan leda till att det inte blir transplantation, det är att man upptäcker en malignitet, en cancer hos donatorn som man inte visste om tidigare. Och den kan man upptäcka kanske på en röntgen som vi gör innan eller i samband med donationsoperation. Mm. När man har blivit transplanterad så hamnar man ju på uppvaket och övervakas där. Till exempelvis vid njurtransplantationer får man ju ofta från uppvaket åka direkt till en transplantationsavdelning där man ligger på. Många andra organtransplantationer brukar man hamna ett tag på IVA, intensivvården, efter en transplantation. Hur ser det ut för de som får en ny lever? Ja, det har det historiskt varit så att nästan alla har gått till alltså intensivvården efter transplantation för övervakning och för extubation. Men det vanliga är att när man kommer, alltså, och så är det fortfarande, att den största andel av patienten går till intensivvården. Men oftast handlar det bara om ett dygn eller ett halvt dygn på intensivvården, att man behöver vakna upp och att man övervaktar sig att det är stabilt och sen får man komma upp till vanlig vårdavdelning. Sen finns det förstås patienter som har mer komplicerat förlopp och som hamnar en längre tid på intensivvården efter transplantation. Men nu de senaste åren så har vi även patienter som går till postop, precis som patienterna efter njurtransplantation. Och det är patienter som har varit ganska bra skick innan transplantation, som har en okomplicerad operation som man kan väcka direkt efter operationen. Så där har vi kanske 30-40% av våra patienter kan också gå till postop. Och sen direkt från postop som en ny patient nästa dag gå till vanlig vårdavdelning. Hur lång tid blir man kvar på sjukhus? Jag förstår att det är olika, men om man tittar på ett snitt ungefär, hur lång tid blir man kvar på sjukhuset efter en transplantation? Ja, i snitt är det 11 dagar. 11 efter en levertransplantation. Men det är klart, det är ett snitt, alltså en median som vi kallar det för. Det finns patienter som kan gå några dagar tidigare. Vi har haft någon patient som går efter 5 dagar.
Men det finns även patienter som har ett mer komplicerat förlopp som stannar längre, som kan stanna veckor, till och med månader. Du var ju inne lite grann på det här med barn, att barn kan få, man kan få en del eller en bit av en lever. Och det är så att levern har ju en otrolig förmåga att den kan växa ut i kroppen igen, vilket ger dels möjlighet att man kan vara levande donator och ge en del av levern, men också att man kan dela på lever vid transplantationer. Det är ju helt fantastiskt faktiskt. Hur vanligt är det att man tar en bit av en lever från en levande donator och ger till, ofta till barn kan jag tänka mig att det är till? Ja, helt rätt. Alltså i Sverige är det väl just nu så att de levande donationer som förekommer, de är till barn. Mm. Men det har blivit allt mer sällan. Det är kanske en till max 5 gånger per år i Sverige som det förekommer levande donation. Tidigare så har det varit lite mer. Anledningen till att vi har kunnat minska levande donation, det är för att den här pediatric shared waiting list som jag pratade om tidigare, den fungerar så himla bra. Vi har ett så fint samarbete inom Scandia Transplant, så att man verkligen tar tillvara de avlidna donatorer som har möjlighet att, alltså där man har möjlighet att dela levern, att man tillvara tar dem. Om man då är en levande donator som har gett en bit av sin lever, hur lång tid tar det för levern att växa ut igen i kroppen efter en donation? Just det, växa. Alltså levern har en otrolig förmåga att, som du säger, växa ut. Eller, alltså, sen är det ju inte så att den växer ut som vid en salamander. Alltså att levern har samma form efter donation eller efter en leverresektion. Den resterande, alltså levern, ökar i volym. Det är det som händer. Och den volymsökningen, den brukar bara ta så här runt 6-8 veckor. Så är volymen tillbaka. Ja, det är fantastiskt. Hur vanligt är det att man vid transplantation eller donation från avliden donator delar på levern och kan ge det till två mottagare? Ja, det förekommer ungefär i den frekvens som vi gör barnlevertransplantation, som jag sa tidigare. Ungefär 10%. Så det är bara barn som man ger en bit av en lever till, vuxna får... Ja. Ja, som att vi delar en lever, så är det, alltså man kan ju dela till två vuxna också, det kan man också göra, men det gör vi väldigt sällan. Så när vi delar lever så är det vanligtvis för barn och vuxen, och då är det ungefär i 10% av fallen, så cirka. Du har ju också nämnt lite grann det här urgent call och kind request, vilka är olika typer av akutlarm som man kan skicka ut till länderna som är med i det här Scandia Transplant. Kan du berätta lite grann om vad är förutsättningen för att man ska få jobba med de här typerna av akutlarm? Alltså för att kunna gå ut med ett sånt här akutlarm, urgent call, då ska det vara en patient eller... Ja, vi sätter upp en patient på den här väntelistan när det är en patient med akut leversvikt. Så det vill säga inte kronisk leversvikt, när det är akut leversvikt. Och när vi bedömer att den här patienten inte överlever utan levertransplantation, då kan man sätta upp en patient på urgent call. Finns det någon tidsperiod där man brukar prata om för de här, liksom, kan det vara någon som har, är det veckor eller timmar man pratar om? Reglerna som de är nu, så är det så att man då har 3 dagar, alltså 72 timmar. Har man satts upp på urgent call, då har man första kinget så, för lever i Skandinavien i 72 timmar. Är det så att man inte får en lever inom den tiden, så är det vanliga att man sätts upp för någonting som kallas för kind request. Och vårt samarbete är så bra att även de patienter som inte har hunnit få en lever inom 72 timmar, att man då ändå får en lever från de skandinaviska länderna. Ja, det är ju fantastiskt att samarbetet fungerar så bra att man kan rädda många liv genom att samarbeta. Om vi då tittar lite grann på komplikationer efter en levertransplantation, hur ser det ut kring det? Vad är de vanligaste komplikationerna om man får någon komplikation? Ja,
Levertransplantation är ett stort ingrepp och den är förknippat med många komplikationer. Det är nästan mer än hälften av patienter som får någon slags komplikation. Sen varierar de förstås i svårighetsgrad. Ganska vanligt är en infektion, alltså antingen att man har infektion i såret eller att man får en infektion i operationsområdet. Det är relativt vanligt förekommande. Att man behöver reoperera, till exempel att det är en blödning som uppkommer efter, det är vanligtvis första två dygnen, två dygn, att man behöver reoperera. Det förekommer ungefär i 15-20% av fallen. Vad ska man säga mer? De flesta komplikationer förekommer inom första 3 månader. Det är största risken. Sen avtar det med tid. Men det kan ju fortfarande förekomma en komplikation även efter det. En mer långtidskomplikation, det kan ju vara utveckling av diabetes. Det förekommer alltså att man behöver insulin efter transplantation som man inte har behövt innan. Och det är en biverkning av de läkemedlen. Det förekommer ungefär i 8% av fallen. Den diabeteskomplikationen, den är väl ganska vanlig vid alla typer av organtransplantationer? Ja, det kan man väl säga att det är så. Ja, det är ofta samma immunsuppression vid de olika transplantationerna. Men hur ser det ut då med överlevnaden efter en levertransplantation? Vad brukar man säga om det? Där brukar vi säga att ett års överlevnad är över 95%. Senaste året tror jag att det var 97%. Och då är det över 95 är nog alla patienter. Sen är det förstås olika för hur sjuk eller vilken sjukdom man har haft innan transplantation. Fem års överlevnad ligger runt 80%. Det finns, jag vet inte om du har sett det, men i och med att vi har nationellt högspecialiserad vård inom levertransplantation så följer Socialstyrelsen upp oss årligen där vi rapporterar våra resultat. Och det finns på deras hemsida, så där finns bland annat överlevnad efter transplantation, ett års överlevnad. Så det kan man titta på för varje år. Hur länge kan man säga att ett transplantat eller lever liksom håller i kroppen? Nu var det inne på 95, men finns det någon något man kan se så här att det är 20-30 år, eller finns det något sånt man kan säga? Det borde man kunna göra. Nu har jag inte den siffran i huvudet, men det är inte som vid njurtransplantation att vi anger en halveringstid, alltså hur länge det pratar man väldigt mycket om vid njurtransplantation, att det ligger runt 20 år eller 25 för en levande donator. Levern har nog möjlighet att leva längre än en njure. Den har en möjlighet att regenerera själv, vilket njure inte har i samma utsträckning. Men jag kan inte ge dig någon exakt siffra. Men den kan leva livslångt förstås. Ja. Du pratade ju också här om DCD och att ni har börjat arbeta med det. Vad tror du på ökningen på antalet leverdonatorer tack vare att vi har börjat med DCD, implementera DCD här i Sverige? Nej, det tror jag kan bli en ökning, absolut. Jag tror Vävnadsrådet gjorde ju inom det här projektet, så gjorde man en uppskattning ungefär hur mycket ökning man skulle kunna ha genom DCD, och då landar väl siffran på ungefär 10-20% mer DCD-levertransplantation. Och det är ungefär den siffran som andra länder har. Om man tittar på Storbritannien, de har ungefär 30% DCD-levertransplantation. Så det är en signifikant andel av leverna från DCD. Det viktiga är väl att man inom intensivvården inte konverterar alltså en DBD till en DCD. Så
För då blir det inget tillskott. Men om det blir ett verkligen tillskott så kan man räkna med 10 till kanske 30% mer donatorer. Och DCD håller ju på att implementeras på fler och fler sjukhus här nu i Sverige. Så vi hoppas att det blir, med att vi i framtiden här nu kan se effekterna av DCD-donationsformen också. Om vi skulle blicka lite igen mot framtiden, vad tror du att vi kommer kunna se för förbättringar och framsteg, kanske utveckling inom just levertransplantationer? Du tänker på Sverige? Ja, du tänker allmänt kanske. Nej, men alltså, det är precis som du säger. DCD kommer ju vara, här inom de närmaste åren, kommer nog vara en av de områden som det sker flest eller mest utveckling och antal donationer och transplantationer. Så det tror jag. Är ju maskinperfusion har vi stora förhoppningar till. Och det finns ju nu de första studier att både varm maskinperfusion, alltså med varmt oxygenerat blod, och kall maskinperfusion kan förbättra förvaring av organ utanför kroppen. Det är det ena. Och även förbättra organen, förbättra utfall efter transplantation. Och även kunna vara en metod för att kunna utvärdera organ som vi kanske idag inte transplanterar, men som man med den metoden kan utvärdera och se om de faktiskt går att transplantera. Så maskinperfusion är säkert någonting som kommer utvecklas ganska mycket inom snar framtid. Eller det håller redan på. Vad är det mer då? Ja, det här med komplikationer, det jobbar vi hela tiden med. Minska komplikationer, förbättra utfall efter transplantation. Och det är även om man inte ser så stora steg, så förbättras resultaten kontinuerligt. Och sen finns det ju forskning på att kunna minska immunsuppressiva läkemedel eller använda nya immunsuppressiva läkemedel som har mindre biverkningar. Där finns det ju många centrum som forskar på det. Bland annat vi här finns det studier som leds av professor Bo-Göran Eriksson som har som mål att minska eller till och med kunna utsätta helt och hållet den immunsuppressiva behandlingen och därmed minska biverkningar av den behandlingen. Ja, det finns mycket spännande att hoppas på i framtiden. Men vad skulle du säga, om vi tittar idag, vad är de största hindren för en fungerande donations- och transplantationsverksamhet här i Sverige just nu? Jag gillar inte att prata så mycket om hinder. Jag tycker att vi har en väldigt bra fungerande donation- och transplantationsverksamhet. Och att vi förbättras kontinuerligt, alltså både på donationssidan och transplantationssidan. Jag tycker framförallt på donationssidan har det hänt väldigt mycket de senaste åren, med snart en ny lag och med DCD som vi har pratat om. Det är en enorm utveckling, ett stort steg inom donation. Intensivvården har verkligen ser det som sin uppgift och sitt arbete och identifiera och vårda donatorer. Sen är det klart att potential, jag tror inte att potentialen riktigt är nått än, att det fortfarande finns ett potential för fler donatorer i Sverige. Och det är ju fortfarande det som är den största begränsande faktorn, är tillgång till donatorer, till organ. Så, ja. Men jag är positiv att det kommer ut, att donation och transplantation kommer bara bli bättre och bättre. Det är bra, man ska vara positiv. Du Carl, innan vi avrundar det här faktiskt otroligt spännande och intressanta samtalet om levertransplantation, känner du att det är någonting som jag har missat? Ställa någon fråga till dig eller något du vill komplettera med eller ta upp? Nej, nu har jag... Det var många väldigt bra frågor och tack för samtalet. Det är ingenting jag kommer på. Nej, men vad bra. Då säger jag stort tack till dig, och vi på MOD är jätteglada att du har tagit dig tid att prata med oss, och vet att många kommer vara intresserade och lyssna på detta samtalet. Tack snälla Carl. Tack själv.